12, 99. Som ni ser där, vi har U och I. U den här gången kan vi tänka som är Y. Och I som är X. Därför om man följer den här då. Så vi kan tänka den här som är Y. De här som är X. Ska vi titta. Vi ska mata in den här. Därför det står att ta bort det felet då. Det finns ett fel, ser den. Ett av mätvärdena är fel. Ska vi se om vi kan hitta felet då genom att mata in den. Så. Så. Delete. Där också. Delete. Så har vi x som är 0,4. Nej, fel. 0,8. 1,2. 1,6. 2. Då har vi 8,62. 8,23. 8,19. 7,26. 6,77. Och då tar vi graf. Som ni ser att det är en av dem som avviker. Kan jag hitta exit? Kan jag sätta kanske? Där kanske. Kan man ta bara. Exit. Set. Den här ska prova den här. Okej. Okay. Det är grafet. Och där är den. Som ni ser att den här punkten avviker. Så om vi börjar från första punkten. Andra. Den här tredje som avviker egentligen. I den här. Så ska vi ta bort den, säger de. Och sen gör vi en modell. Ta bort det felaktiga värdet och bestäm I och R utifrån övriga värden. Okej. Okay. Så ska vi titta. Meny. Vad satt ni? Oh, nej, inte den. Där. Ska ta bort den. Spara inte. Ja. Vi ska ta bort först. Exit. Tredje. 8 och 19. Den där. Skulle vi ta bort den där. Delete. Kan vi delita? Ja. Och där också. Delete. Det gick bra. Nu kan vi göra graf. Där är vi nu. Och sen kalk. F2, F1, så har vi 1,1675, U är lika med, om jag tittar på den här nu, 9,121 minus RI. Multiplicerar med negativ. En komma. Och det blir negativ. Det är minus där ju. Så. 1,1675. Ja. Så I är 9,121 och I är negativ 1,1675.
Men som ni ser redan är det minus redan där. Det visar redan där. Så i säger vi att det ska vara negativ, positiv där istället. Som sagt, det här är eran. Vill ni använda x och y? Så har vi y. Är lika med 9,121 minus 1,1675 x. Det är vår funktion. Modell.